Hallå Gustav, skulle du vilja berätta lite vad vi har gjort för nätverk på det här stället? Beskåda denna fiberdragning, TP-kabel från tältet till operan. Alltså där, upp på taket och sen? Rakt ner i Göteborgs stamnät. Rakt ner? Godnet. Och Bahnhof är det som levererar den här skiten? Jajamän. Oh yes. Vad får vi hastighet? Vi har uppmätt 800 megabit. Awesome sauce. Och det är ju teoretiskt max för en gigabitlina, så det stämmer ju väldigt så bra. Så hackarna kommer få 8 megabit var? I sin dator. I sin dator? På sitt PC. Awesome sauce.